larmcentralen. Vi kommer med en gång. Det är dags för utryckning. Bortom horisonten syns en fyr till en hamnstad fylld av äventyr. Här görs alltid goda vänners lag, nya saker varje dag. Men rätt som det är så får någon besvär. Stadens hjältar, stadens hjältar, stadens hjältar är på väg. Bella släcker varje brand för gott. Kalle sladdar runt och löser brott. Olyckskorpen råkar ut för något, men allting slutar alltid gott. För när de rycker ut får vi lyckliga slut. Stadens hjältar, stadens hjältar, stadens hjältar är på väg. Stadens hjältar. På fel spår. Först du tar ett vågat steg, sen flyttar du åt höger. Gör ett skri, ett hopp. Det är allt som du behöver. God morgon, Tilly. Har du hört den nya låten ifrån MC Skri? Den kallas för Skrihoppet. Har inte tid nu, Gaffe? Jag är sen med min leverans. Jag har precis vaknat. Jag är så trött på att göra det här varje dag. Åh, Tilly. Jag är ledsen att du känner dig nere idag. Sjung en liten sång. Det brukar hjälpa. Vakna upp, lassa på, skynda på och sen tillbaka. Är det verkligen det här allt handlar om? Ännu en tråkig dag för Tilly Tåg. Telefonstolpe, fågel, telefonstolpe, fågel, rök på horisonten. Vänta ett tag nu, rök på horisonten? Det måste vara ett annat tåg, verkligen. Det var så länge sedan. Jag kan inte tro det, ett annat tåg. Och han ser så färgstark ut. Vem kan det vara? Jag har så många frågor att ställa. Vad har du varit hela mitt liv? Var kommer de där tokiga färgerna ifrån? Har du ramlat genom en regnbåge? Åh, han kommer närmare. Hej, jag heter Tilly. Vad heter du? Jag heter Larry Tåg. Ett cirkuståg. Wow, vilket underbart liv han måste leva. Titta, där är cirkusen. Så spännande. Jag undrar vart de ska åka sen. Har du sett ett cirkuståg åka förbi? Det var smärt och smidigt. Fantastiska färger. Det har jag. Cirkusen kommer hit imorgon, ska du veta. Hurra! Men lyssna här, Tilly. Vi utför ju reparationer på spåren. Så du behöver vara extra försiktig imorgon. Men lyssna här, Tilly. Vi utför ju reparationer på spåren. Har jag berättat hur fint Larry Tåg glänser? Jag skickar ut två av mina minst upptagna mekaniker för att se till att du är säker. Så se till att du är uppmärksam på alla varningsskyltar du ser. Det ska bli jätteroligt när cirkusen kommer imorgon. Jag kan inte vänta. Här är en annan. Vad är det för skillnad mellan en schimpans och en bärgningsbil? Den ena är en schimpans och den andra är en bärgningsbil. En schimpans! Så roligt! Detta! Vi glömde nästan att reparera den här växeln. Den har fastnat! Vi tar på lite olja. Okej, men vi får skynda oss. Det blir mörkt snart. Jag tror faktiskt inte vi får loss den här växeln idag, Rolle. Vi går hem nu. Men Gaffe sa ju att vi skulle fixa... Vi kommer tillbaka imorgon, innan cirkusen. Du kommer ju ändå inte köra två tåg på samma spår, på samma tid. Du har nog rätt. Dra en vits till. Varför flyger fåglarna söderut på vintern?
för att det är för långt att gå. Det är ingen idé. Jag kommer aldrig att somna. Larry Tåg kommer om några få timmar. Gå, tiden, gå! Jag vet! Jag åker och möter honom halvvägs och överraskar honom. Håll i lasten, Larry! Det är dags att träffa den nya spontana Tilly Tåg. Men först måste jag sova lite. Tilly! Larry, underbara tåg. Åh! Jag är så glad över att få träffa dig. Det är så många saker jag vill visa dig. Vi ska åka överallt. Ifrån bergen till djungeln. Ifrån Karesuando till Helsingör i söder. När vi vill. Helt utan tidtabeller. Underbart. Han är ett tåg med så många färger. Han är inte som alla andra. Han är Larry, underbara tåg. Han är Larry, underbara tåg. Åh nej, jag har försovit mig. Larry är förmodligen redan på väg. Men vart är du på väg så tidigt då? Måste åka, Gaffe. Jag ska iväg och träffa underbara Larry. Tilly, vänta. Det är en trasig växel på spåret. Det är inte säkert där ute. Okej, Larry. Här kommer jag. Var det där Tilly tåg? Ja, och hon är på väg rakt mot den trasiga växeln. Larmcentralen. Åh, okej. Klart slut. Hör upp. Tilly tåg är på väg emot en kollision med ett cirkuståg. Vi måste rädda henne. Och det är riktigt snabbt. Kom igen, Bella. Dags för utryckning! Där är han. Larry, hallå där. Åh, titta. Det där trevliga tåget igen. Men hon verkar åka på min sida utav spåren. Det här kan sluta illa. Stanna, Tilly! Växeln är sönder. Växeln! Den är i fel position. Vänta, stopp! Och växeln, jag måste bromsa. Tilly, bromsa! Jag försöker! Oljefläck, okej, värt ett försök. Det var nära. Tilly, vi är så glada att du klarar dig. Och din vän också. Och Larry, jag heter Tilly. Jag är så glad att äntligen få träffa dig. Jag är ledsen att det blev så här. Tilly, vad tänkte du på? Ni kunde ha skadat er ordentligt. Nu åker vi tillbaka. Okej. Låt mig bara få vända först. Min herre, Tilly blev bara lite upphetsad. Får jag prata lite ensam med henne en stund? Jag är ledsen, Larry. Jag utsatte dig för fara. Jag haft det så tråkigt och ville bara få göra något spännande och oväntat. Så som du skulle göra. Som jag skulle göra? Jag har inte alltid varit ett cirkuståg, ska du veta. Från början var jag ett godståg, precis som du. Jag tror till och med att vi har byggts på samma fabrik. Säger du det? Men hur har du fått ett så spännande liv? Jo, jag hade det rätt tråkigt faktiskt. Samma rutin varje dag. Precis som jag. Så jag började på en cirkus. Men kan du tänka dig att även på en cirkus så räknar alla med tåget för att hinna fram till nästa föreställning i tid. För tåg så är punktlighet det viktigaste i hela världen. Verkligen? Ja, även om man är ett cirkuståg. Tilly, du är välbehållen och du har cirkusen med dig. Låt föreställningen börja! Tack, borgmästaren. Jättegärna. Men det får bli imorgon. Jag behöver en god nattsömn så att jag kan göra ett riktigt bra jobb imorgon. Det är vad det innebär att vara ett tåg. Bra tänkt. Förbered föreställningen! Jag tror minsann att du har lärt dig någonting idag, Tilly. Ja, verkligen. Du, Larry, har du någon tråkig cirkushistoria så här innan läggdags?
En tråkig historia, alldeles för många. En gång gav direktören mig fel tidtabell, där alla sexor och nior var helt ihopblandade, kan du tänka dig. Jag var tvungen att vända dem rätt igen med liten penna. Och vet du vad, sen tappade jag pennan. Så jag letade överallt och det tog sin lilla tid, ska jag säga dig. Först tittade jag på plattformen, ingenting. Sen i tågstallet, fortfarande ingen penna. Sen tittade jag ut i förrådet. Först när jag tittade i V-boden så hittade jag den. Kan du tänka dig vilken dag? Larmlisa tappar rösten. Wow! Titta på de där bären! Jag är helt en lycklig en som är den första att hitta dem. Jippi! Bär. Härliga, utsökta bär. Bär. Vilken härlig dag! Ja, eller hur? Vad kan möjligen gå fel en dag som den här? Trabidabidu, trabidabidi, trabidabidabidu. Hejsan, olyckskorpen. Hejsan allihop. Jag har bakat den här kakan för att fira att det är så fint väder. Vad tycker ni? Ser utsökt ut. Verkligen. Tack så mycket. Bara för det ska du få bli den första att smaka på den. Mumsigt. Försök att lista ut min hemliga ingrediens. Kan det vara... Nej, det är inget uäck i den. Fortsätt att gissa. Nej, inget ugg heller. Olyckskorpen, vad är den där hemliga ingrediensen? En ny sorts bär som jag hittade. De verkar bara växa vid den stora skylten som det står varning på. Åh nej! Det är ju ont i halsen bär, förstår du. Det är därför som det står en varningsskylt där. Det är inte menat att man ska äta dem. Man tappar rösten, munnen svullnar upp och halsen blir stel. Hur går det, Larmlisa? Åh, de brukar säga att det inte finns ord nog för min bakning, men att det skulle gå så här. Jag är ledsen, Larmlisa. Vad ska vi göra? Hon kommer inte ha möjlighet att ta emot larmsamtal förrän hon får medicin mot bären. Hector! Larmlisa behöver din hjälp. Kan du flyga till nästa stad och hämta lite ont i halsen medicin? Ja, men visst. Oroa dig inte, Larmlisa. Jag fixar det. Men vi är fortfarande i stor knipa innan Hector är tillbaka. Allting är mitt fel, så låt mig ordna till det. Om jag klättrar upp till Lisa, så när ett samtal kommer så kan du viska det till mig och då kan jag ropa ut det till våra hjältar. Ja, vi har inte så mycket att välja på. Jag tror det kommer fungera. Hurra! Vi kommer bli ett utmärkt team, Larmlisa. Vänta och se. Åh nej, ett träd har fallit ner över spåret. Till ett tåg kommer inte kunna komma fram förrän någon får bort det. Det är nog bäst att jag ringer till larmcentralen. Larmcentralen? Vad? Ett björblibbobåret? Vad sa du för något? Jag förstår det inte. Ett björblibbobåret? En björn glider på fåret? Snabbt nu! Vad är det för larm? En björn glider på fåret! Nej! En björn som glider på fåret. Det låter som en björn är ute i staden och slår sönder saker. Det här måste kontrolleras. Dags för utryckning! Nej, fel! Lugna ner dig, Larmlisa. Vi har läget under kontroll. Bonnie, Rolle, är allt bra? Har ni sett björnen? Björnen? Jag har sett en ekorre. Jag har sett en fjäril. Den var fin.
En gång såg jag en älg. Inte en älg, en björn. Nej, ingen björn. Vi har varit här hela dagen. Hade vi sett en björn hade vi nog märkt det. Så en björn har inte kommit förbi och slagit sönder saker? Nej, titta själv. Konstigt. Ja, den som ringde måste ha sett fel. Oj då, ser ut som att det där stoppljuset är sönder. Bäst att jag ringer till larmcentralen så att det inte händer en olycka. Vi är ett bra team, Larmlisa, du och jag. Jag vet vad du menar. Jag hoppas också att Palle och Bella kommer tillbaka snart. Ifall ett nytt larm skulle komma in. Larmcentralen. Öppna ett uppåt i bönderna. Va? En stor buss full av bönder? Hejsan! Glad att ni är tillbaka. Vi har precis fått in ett nytt larm. Vad var det du sa igen? Ett uppåt i bund. Okej, hör upp. Badplatsen har blivit brun. Det här har bara blivit konstigare och konstigare. Badplatsen har blivit brun. Vad tror du att det betyder? Låter som en oljeläcka på badplatsen. Då blir ju vattnet brunt. Så sant. Bäst att vi kollar det. Dags för... utryckning! Fel! Lugn, Larmlisa. Du har gjort din del nu. Nu är våra hjältar på väg. Nu har jag motgiftet och jag är framme snart. Nu behöver inte Larmlisa vänta längre. Hej, utkiksuffe. Har du sett en oljeläcka? En oljeläcka? Vattnet är rent så långt ögat kan se. Jag såg dock en pelikan. Hjälper det? Det gör det säkert. Tack så mycket. Kalla mig tokig. Men jag tror att Larmlisas rapporter inte stämmer. En gång fanns det en rostig gammal bil som behövde bärning riktigt långt, riktigt långt, riktigt långt! Vad är det? Konstiga ljud kommer från bioparken. Bäst jag ringer in detta. Labbcentralen? Va? Bonding bub vombre i matbäckning. Gröna kor gnuggar sig emot soptunnorna. Kan du upprepa det? Bonding bub vombre i matbäckning. Tre städer flyr från marsmänniskor. Va? Flyr från marsmänniskor? Marsianerna kommer! Rädda er! Jag tror jag vet vad problemet är. Åh nej! Ett träd på spåret! Och ett stoppljus som är sönder. Och vad är det där? Vilda hundar! Ser ut som att vi behöver Larmlisa frisk. Så fort det går! Lugna ner dig lite! Jag tror inte att marsianer ska invadera oss. Du hörde bara fel. Palle har rätt. Larmlisas rapporter har varit fel hela dagen. Verkligen? Så rymdmänniskor från rymden kommer inte att ta med oss i sina rymdskepp? Phew! Och jag som trodde att det snart dyker upp konstiga saker på himlen. Här kommer de! Rymdmänniskor från andra sidan månen! Hejsan, Hector. Jag visste att det var du hela tiden. Här har ni motgiftet. Vad bra. Tack så mycket, Hector. Här får du lite motgift. Drick upp nu. Mi. La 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 la. Ah, så ska det vara. Det är skönt att vara tillbaka. Hurra! Okej, hör upp. Nu har vi några riktiga larm att ta hand om. Ja, och medan du gör det så tror jag att jag tar och bakar en glad att du mår bättre kaka. Nej. Men varför inte?
Åh, olyckskorpen! Sjöodjuret. Och det tar oss till historien om kapten Mörtskägg. Han var en pirat som inte var rädd för någonting. Inte ens min mammas köttfärslimpa. Har jag berättat om den gången han stal en skatt ifrån ett gigantiskt sjöodjur? Va? Ett sjöodjur? Vad ska ett sjöodjur med en skatt till? Du missar ju hela poängen. När sjöodjuret märkte att hans älskade skatt var borta så steg han upp ifrån de mörka djupen för att utkräva hämnd. Men Mörtskägg, han var borta. Så hittade sjöodjuret någonsin kapten Mörtskägg? Nej, men än idag, 100 år senare, kan man höra sjöodjurets fruktansvärda skrik när det simmar genom de sju haven, hungrig efter hämnd. Det var en läskig historia. Den är väl inte sann, eller va? Jag ljuger aldrig. I land, mina kära landkrabbor. Det är tid för avgång. Jag har lite fisk att skrämma. Tänk dig, va? En piratkapten seglar på de sju haven, jagar efter skatter, träffar papegojor och allt möjligt. Åh, vad kul! Men se vilka som kommer här! Jag har jobbat ensam hela eftermiddagen. Jösses, har du jobbat hela eftermiddagen? Så då är allt jobb färdigt. Jippi! Vi har lyssnat på Fiskerfabbes pirathistorier. Tänk vad häftigt att få vara en piratkapten! Ja! Hörru, ska vi klä oss som pirater imorgon? Vi skulle kunna bygga ett piratskepp. Med mig som kapten, förstås. Låter kanon, olyckskorpen. Arr, det är kapten Korp för dig. Nu hemåt för vila, din lilla landkrabba. Vi seglar imorgon. Men vänta, imorgon? Ja, ja. Verkar som jag får jobba ensam imorgon också. Va? Åh, nej. Åh, nej, inte monstret! Vad var det? Hjälp! Sjöodjuret! Det var bara en dröm. Jag inbillade mig inte alls. Det var verkligen ett sjöodjur. Odjuret har ätit på våran brygga. Vilken morgon. Har du sovit gott, Bella? Absolut. Jag drömde jag vann ett pris för den modigaste brandbilen i hela landet. Det förtjänar du. Jag drömde att jag åt en gigantisk marshmallow. Och när jag vaknade så var kudden borta. Larmcentralen. Ja, jag förstår. Ja, visst. Klart slut. Hör upp. Ett sjöodjur har setts ner i hamnen. Ett vad för något? Är du säker på att du hörde rätt, larm, Lisa? Just det. Ett sjöodjur. Fia flygplanet mycket upprörd. Ta och skynda er dit. För nu är det utryckning! Hej, Fia. Är allt bra? Vad är det här med ett sjöodjur? Och det är fruktansvärt! Ett stort skrämmande sjöodjur här i hamnen, igår kväll! Är du säker på att det inte bara var en dröm? Det trodde jag också först. Efter att ha lyssnat på Fiskafabbans vilda historier trodde jag att min fantasi spelade mig ett lustigt litet spratt. Men när jag vaknade upp såg jag det här. Åh, det där är stora bitmärken. Visst. Bitmärken är det helt klart. De största jag någonsin har sett.
Kan det verkligen vara ett sjöodjur? Var det någon som sa sjöodjur? Ja visst, Fabbe. Kapten Mörtskäcks sjöodjur var här igår kväll och letade efter sin skatt. Ja, typiskt bett av sjöodjur. Ingen går säker ifrån odjurets vrede. Vad hemskt! Ja, jag vet inte. Det här stämmer inte. Bella och jag ska undersöka detta. Håll ögonen öppna här i hamnen. Det låter ju kul, men det är en fiskartripp som jag glömt bort. Eller var det ett frisörbesök? Hej då! Men jösses! Finns det verkligen sjöodjur, Palle? Jag vet inte, men Fabbe verkar då säker på det. Åh, jag hoppas att sjöodjuret inte vill ha sjöflygplan till middag. Få se nu. Clownskor, skiftnyckel, mingvas, tonfiskmacka. Ah, där är den. Åh, vilka minnen. Aha, perfekt. Arr, misslar och musslor, plankor och master. Här kommer kapten Korpskägg och Silverrolle. Haha, nu bygger vi ett piratskepp. Aj, aj, kapten Korpskägg. Skutan den går och vågorna slår. Åh, det var bara en fiskmås. Okej. Så iväg nu. Men det här är ju löjligt. Det finns ju... Vad var det? Stanna här. Jag kollar. Var modig nu, Palle. Du har svurit dig ned och beskyddat staden. Även från hemska sjö och djur. Försiktigt, Palle. En val? Hörrni, kom och kolla. Det är inget sjö och djur. Det är bara en olycklig val. En val? Naturligtvis, det borde jag ha förstått. Men det låter som ett sjöodjur. Vad är det för fel på henne? Jag vet inte. Vad är det för fel på dig? Ah, jag förstår. Hon har tandvärk. Hon har försökt att dra ut handen genom att tugga på bryggan. Åh, stackars val. Vi måste hjälpa henne få bort den onda tanden. Titta, Fabbe. Jag ropar in honom. Han vet vad som ska göras. Fabbe, kom hit! Hittar ni något sjöodjur? Inte riktigt. Vi har verkligen en häftig flagga, kapten Korpskägg. Tack, Silverrolle. Snart har vi också världens bästa piratskepp. Med den tuffaste kalsongflaggan någonsin. Nu är det bara på med masten och sen sätt ut! En val med tandverk, va? Det var det jag misstänkte. Bara en sjöbjörn som jag vet hur man drar ut en valtand. Kom igen, valen. Nu kör vi. Nej, stanna kvar. Den släpper inte annars. Hur går det, Fabbe? Den här lipande valen är ju inte still. Men jag har ett äst till i rockärmen. Med den här farten kommer vi att få ut tanden. Och ett, två, men... Lilla flicka, hur ska jag kunna vara en bra tandläkare om du inte är still? Hissa seglen! Full fart framåt! Aj, aj, kapten! Det blåser upp till storm! Papegojor och sittpinnar, hur stannar den här? Det vill inte låta sig göras. Jag börjar önska att du var ett sjöodjur. Det kan jag hantera. Vad är det för ljud? Se upp! Jag kan inte stanna! Hjälp! Hallå? Men var är jag? Det luktar som när det var fisk i skolan. Men vänta nu! Släpp ut mig! Jag tror jag hittat en skatt! Skåda! En oersättlig tand! Vad var det jag sa? Det ska till en riktig sjöbjörn för att klara ut detta. Eller, nåväl, sjökorp. Bra jobbat. Kapten Korpskägg till er tjänst. Thank you.
Superhjälten. Bella, titta upp! Stegen behövs på andra våningen. Jag tar hand om det. Bra gjort, Bella. Den katten hade det hett om öronen. Wow! Bella och Palle är de här riktiga hjältar. Undrar vad jag kan göra för att bli lika bra som dem. Jag måste vara lätt, förberedd och tänka på var jag sätter fötterna. Åh nej! Brinnande blommor! Jag borde säga till Palle och Bella. Nej, vänta. Jag kan hantera det här och visa alla att jag också kan vara en riktig hjälte. Krax! Hjälte! Den slangen är helt sjövild! Palle, vi har en slangåkare. Stäng av vattnet! Det där var en riktig flygtur det. Är allt bra? Vem? Jag? Jag mår bra. Försökte bara hjälpa till. Det är väl det vi hjältar gör, eller? Ja, det är snällt av det, olyckskorpen. Men att släcka bränder kanske inte riktigt din grej. Inte min grej? Men vad är min grej då? Ja, det tror jag nog att du behöver lista ut själv. Förr eller senare så har du listat ut vad du är bra på. Hej så länge. Jag har sett fram emot Supersparven The Movie i månaderna. Jag med! Jag älskar superhjältefilmer. Önskar jag var en hjälte själv, men ingen verkar behöva min hjälp. Olyckskorpen, vår stad är full av hjältar. Du behöver bara lista ut vilken typ av hjälte du är. Ja, jag antar det. Åh nej, den där byggnaden brinner. Ingen vet det, men jag är egentligen supersparven. Jag ska släcka elden, men jag får inte avslöja min hemliga identitet. Oroa er ej! Supersparven gör sin grej! Wow! Titta, det är supersparven! Ingen fara, lilla valp. Du är säker nu, tack vare ett supersparven! Supersparven, du är min hjälte! Wow! Jag önskar vi hade någon som supersparven här i stan. Snacka om hjälte! Ja, men visst! Det är en sån hjälte jag är! En superhjälte! Måste dra, hej då! Att sätta ut sig, det är hårt arbete. Jag tror jag behöver lite lunch. Va? Sluta käka upp mina frön, era lymlar! Det här skulle aldrig hänt om Lollo var här. Da-da-da! Jag är superhjälten och jag är här för att hjälpa! Och nu ner på stan för att erbjuda min hjälp, vare sig den behövs eller inte. Superhjälten böjer sig heroiskt ner på knä för att se vad det är som låter. Åh nej, en fångad katt! Frukta icke, söta kattdjur! Superhjälten är på plats, vare sig du behöver eller inte. Jag fiskar upp katten med den här hinken. Bara en mästerlig superhjältehjärna kan komma på något så smart. Superhjälten sänker sakta räddningsverktyget ner i det mörka mystiska hålet. Han drar upp hinken följsamt, vilket är enkelt. På grund av hans supermuskler. Vad är det här då? Hinken har fastnat på något. Ingen fara. Superhjälten använder bara sin superdragarkraft. Kom igen. Kissemissen! Aj, aj, aj! Kissemissen! Aj, aj, aj! Åh, nej! Va
massa kattklor! Min enda svaghet! Wow! Superhjälten tillåter ödmjukt stadsborna att känna sig användbara. Dra! Min mask! Jag måste skydda min hemliga identitet! Är allt bra? Krax! Vad är det med honom? Ingen aning. Jag hoppas att han inte slog sig för hårt mot min stänkskärm. Nej, förmodligen något som Korpa gör. Vi åker tillbaka till stationen. Äntligen sover de där tjuvaktiga fåglarna. Då kanske jag också kan få lite sömn nu då. Va? Nej, men era rackars små möss! Sluta checka upp mina frön! Var är Lullo någonstans? Gir iväg! Tja! Kass på er! Superhjälten närmar sig modigt det brinnande infernot. Superhjälten är på plats, vare sig det behövs eller inte. Superhjälten bär vattnet obesvärat till elden när han... Krax! Oj då! Nej! Superhjälten kämpar heroiskt emot flammorna och skapar nya på samma gång. Åh, nej! En okontrollerad eld! Min enda svaghet! Larmcentralen? Verkligen? Det brinner i parken. Det är bäst att ni skyndar er. Vi åker, Bella! Det är utryckning! Kom ut nu, olyckskorpen. Vi vet att du är där. Vet ni? Men hur? Det är inte så många fåglar i stan som bär mask, förstår du. Aha! Tänkte inte på det. Hörru, kompis. Tack för att du försöker. Men kanske du ska låta oss professionella ta hand om det här från och med nu. Men jag försökte ju bara hjälpa till. Den där katten igen. Jag undrar vem hon tillhör. Men, nu känner jag igen den där kloförsedda lilla gynnaren. Det är ju Taget Traktors katt. Kära någon, någon borde ta hand om katten tills vi kan lämna tillbaka henne imorgon. Men, achoo! Jag är allergisk. Och jag är mer av en hundvän. Jag kan göra det. Så ja, tjejen, du kan bo med mig ikväll. Så åker vi hem till Taget Traktor imorgon. Tack, olyckskorpen. Det hjälper oss jättemycket. Ja visst! Du är en riktig superhjälte som hjälper oss med katten. En superhjälpande hjälte! Jag visste det! Ger av härifrån! Chas! Chas sa jag! Ger av! Jeha! Lullo, du är tillbaks! Äntligen! Nu behöver jag inte bry mig om de där jäckande mössen och mer. Tack så mycket för att du förde tillbaka Lulu. Om jag nu bara kunde få något gjort åt de där tjuvaktiga fåglarna. Men du, Tage, fåglarna är nog för vana vid din fågelskrämma. Har du provat att byta kläder på den? Va? Och så lite... Da-da-da! Det var som... Tack, olyckskorpen, det funkade. Du är riktig superhjälte. Har ni någonsin tvivlat? Olyckskorpen är dagens hjälte! Stadens hjältar-appen. En säker och underhållande minibio för de mindre barnen. Titta på film. Lugna barnfilmer som alltid finns tillgängliga. Spela spel, lek och ha kul. Var kreativ, måla och pyssla. Mer än 6 timmar av underhållande filmer. 9 spännande spel. Samla pokaler för att låsa upp den hemliga överraskningen. Stadens hjältar-appen är både trygg och bra underhållning till barnens surfplatta.